186 mil. Morgon, det är torsdag tror jag. Ingen aning om vart jag är någonstans. Umeå, nice. Medan jag blir lite fräschad här så kan vi kika lite grann på vad som hände igår. Liten bensträckare i Stockholm, då får jag chansen att träffa min gamla härliga kompis Johnny som också är en stor äventyrare. Har du några sista minuter tips, Johnny? Nu har du fått låna en liggunderlag här som jag tycker absolut att du ska pröva innan du ger ut. Funkar den så funkar den, annars är det bara att ta det andra du har. Och att nu har du ju varit med och gjort lite olika saker, så att jag tror inte att du behöver vara lika nervös som du kanske varit tidigare. Utan det är bara köra på. Det är två dygn, det klarar man nästan alltid, hur man än har förberett sig nästan. Så att, ja, kör på, lycka till. Skitbra, tack. Jäkla tur att allt inte ska vara på fjället, för det är ganska bökigt det här. Hey! Brostolva. Härligt. Nu börjar vi känna oss redo. Ska allt det här verkligen med upp på fjället? Sjukt mycket grejer. Det var väl ingen skönhetssömn direkt i den här kupén. Jag fick några timmar, jag tror det var lite värre för min lagkamrat. Men vi har gott om timmar att slå ihjäl på den här resan. Möt min lagkamrat Conny. Tjena! Hur känner du inför det här äventyret? Ganska trött faktiskt. Man är så uppladdad nu inför alltihopa med en tågresa. Sover ganska halvdassigt på ett tåg, men det ska nog gå bra. Tävlingsnerverna då? Det är ju snart dags. Ja, man får ta sig runt och göra det roligt. Roligt av det. Men lite panik hade du igår när det gäller packningen. Ja, man vill inte frysa, man vill inte vara hungrig, man vill inte bli blöt. Det är väl de viktigaste grejerna. Samtidigt som jag har en för liten väska för att få plats med allting. Det är ett återkommande problem, jag känner igen det där. Jag tror in i det sista för min del i alla fall att man kommer verkligen välja och vraka vilka grejer man måste ha med sig. Ja, jag har tagit med sig ett smörgåsbord, så jag vet inte. Det ser ut som att man ska åka på en 3 veckors resa till, jag vet inte, hockeyturnering. Vi är strax framme, och med strax menar jag typ 6 timmar eller något. Vi börjar närma oss, men inte riktigt framme än. Framme! Ja, då var vi äntligen framme vid riksgränsen, nästan allra längst upp i Sverige. Och vloggen tar slut här, men kvällen är inte riktigt till ända än. Det kvarstår lite säkerhetsföreläsningar, prata med tävlingsledningen, titta på utrustningen återigen och framförallt äta en riktigt näringsrik middag ikväll. Så jag lägger undan kameran nu och så blir nästa anhalt här på YouTube måndag. Det stora loppet på måndag. Vi ses då. Tack för att du tittar. Hej!